på Västkoll. Det är vi som är Naus och vi är sjukt laddade för att spela här 2013, HV-festivalen. Och jag kan bara tänka mig att 2014 blir ännu bättre. Mm. Vad skulle du säga? Det skulle jag absolut hålla med om. Jag tycker vi måste få in bärs i det här också. Det beror på om vi spelar säkert nästa år då. Ja, exakt, annars blir det asdåligt. Annars blir det skitdåligt. Ja. Men det kommer nog bli skitbra. De har nog mer bärs nästa år också. Och jag hoppas att vi kommer tillbaka för att vi vill åka båt igen. Ja, det här var fett. Ja, det är inte ofta man får åka båt till en spelning. Så att jag hoppas att vi ses. Jag tycker alla ska ta båten nästa år. Vi får bygga upp festivalen på vattnet. Det ska vi absolut göra. Och sen får alla komma med båtar, står vi på en pråm i mitten och lirar. Absolut. Absolut. Eller med en sån liten ring. Och gratis öl till alla. Är det så? Mm. Har de lovat det? Mm, de lovade det, de sa det. Så att vi ses, 2014. 2014, HV-festivalen. Yes. Nu kör vi. Tjena.